Men redan om en kvart börjar bevakningen av presidentvalet i USA i magasinet klockan 22. Och den kvarten ska vi tillbringa tillsammans med Smålandsbröderna Erik och Sigvard. Nu har det blivit vår och blåsippan står i blom. Och då är tiden inne att göra naturens egen svagdricka. Den är för gamla på. Det var ju bra det där. Ja. Du vet att den har ju hästen att skrubba, så den får vi inte ta heller. Ingen där var den att sluta skrubba. Ja, den började ju ta ett trälevna ut. Den började ju inte ta det som är allt för vackert. Ni ska ju ta ett sådant som ska avverkas inom ett par tre år. För det blir ganska stor skada det här. En tappare från så. Det är som kan jag säga hur vi skadar sig. Om vi förblir det. Kom du rätt på nu då? Åh, vad det regnade så. Så, vad har hänt? Då har jag lite haft en massa fina detaljer på det. Det är klart. Ja. Det är gott. Precis lagom sött. Hur mycket kan det här trädet ge nu, Tony? Ja, jag skulle ta inte så fint 30 liter. Nu vet jag ju inte riktigt. Jag brosade på lite hur länge som samen gick i. Kan man bara precis de första dagarna när sauen går i, så kan man få mer. Och är man för några dagar för sent ute, så blir det mindre. Jag vet inte hur många dagar det håller på att rinna här nu. Så. Ja, det gör det i en vecka. Den här krukan för liten, den kan ju ha en 15 liter spann om jag vill, för det håller ju den hänga på. Nu får vi kunna tömma här sen. Trampa i blommorna. Vita blåsippor är ju ganska sällsynta, men en del förväxlar de med vitsippor. Men där ser ni ju stor skillnad. Vitsippor har ju blå på skälken här uppe, men det har inte blåsipporna. Sen kommer ju de nya bladen som ska växa upp här sen till sommaren. Här i botten. Eller är det ju rätt så lika en vitsippa. Sen finns det ju de som är röda med. När på svarta finns det med.
Men de ljusröda växer inte så tätt. Det är mer en och en, tycker jag. Så kommer... Brukar ni plocka några blåsippor? Nej. Det står ingenting inne ändå. Bara plockar och satsar jag in lite då i frosten när det kommer i slutet av mars. Men när det har stått inne en dag så faller det blå. Annars har ni sagt att den här årstiden är bland det bästa? Det är väl den finaste tiden på året egentligen. Så det är nu innan det är lövat. Vi ser igenom redigt. Att hälla ner det är ibland. Det blåser ju ner. Plocka till. Det är inte långt så, hon är nöjdet. Ja, det är inte nöjdet. Alla finns där. Tag eller vi är borsta. Det är ju till gamla Bellman detta. Så då. Är det så gammalt? Det har sett ut i 54. Och detta är Hevegas. Ja, och så Ive. Ja visst, är folkhilsken. Ja, ja. Hon hade fin tagel som hon hade. Det är mycket fina borsta. Och detta där ute Donna, den har nu. Det är lite ojämnt i färgen henne. Och sen detta fina där ute, Johanna. Ja, det är precis som Fontus är också fint. Det är vackra borstar ute där. Vi får klocka ner, alltså vi får bara göra lite borstar. Det är lite där. Ja. Det är det bland annat. Det ska vara hårborsta, detta. De har inte varit så snälla alla, så det är inte... Men det är så de gör sin sista tjänst, ja, som borsta. När de har gjort sin... När de säger att de bara blir halta och sjuka, så... Den här hästen har skött den sina tavlet värdelöst. Så, då tog jag denna. Kan man påborsta det? Hur känns det? Oh, det är underbart. Det är knappt sent. Sen kan man bara stå viltaglet. Fast den här vill ju inte smutsa ner. Eller så den här patronen kunde använda den till skobosten. Ska du pröva den för att se om den går, om det duger nu. Om jag tror det går att svälja några. Och känns det? Ja, det går ju bra. Men där får vi nog ha nästan 15 kronor för dem. Ja, får man 10 så. Ja.
Och den har blivit fyllig till bredden här. Har det blivit så? Ja. Har det blivit så nöjligt? Jag tror att det är fint det jag ser. Det är som renat. Det är fyllig med det här till kvällen. Ja, det är framåt 9-10. Det är nog 9. Det är gist. Det är ungefär en 5-liters kort. Detta är ungefär grått ett halvt hektar gist. Och här kan vi nog säga en 2 hektar socker. Och sen är det björksaften. Jag jäsar i... Ja, det var nog jäsar i 2 dagar. Sen är det färdigt. Sen är det ett härligt måltidsdricka. Jag hyste inte med det igen nu. Lite vinsmak. Gammalt vin. Ja. Mer saker som har satt av gist lite. Det är ett utmärkt med måltidsdricka. Dricker ni hellre det här än köpt vin? Ja, det är skillnad det här. Det vet man ju. Det är endast, naturprodukter till detta. Så det, ska väl innehålla mycket druvsocker. Och det ska ju vara ja, björkesaft i sig själv innehåller jäst, tror jag. Ja, jag ser det där, och jag såg att det är en björk där på stubben, där är jäsen. På stubben saftet som rinner upp. Och det är inga problem att göra åt en sån här kagge? Nej, det kommer ju vara. Kan man om det varmt så går det gjort på dagen. Jag har varit rätt långt i somras. Nej. Men gott vara på det. Ja, detta ja. Sen bara att det inte var så. Det är inte med kvar. Ett par glas till mig, man bitte.